Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Det här är Muallim Yusuf som talar. Och i den här videon ska jag gå igenom sidorna 12 och 13. Det här är sidan 12. Och vart hade vi sidan 13 nu då? Där är sidan 13. Nej, inte alls sidan 13. Nej, det är inte alls sidan 13. Den har försvunnit. Då måste sidan 13 vara där. Där är sidan 13. Jag kan bläddra, nu kan jag bläddra dit. Okej, sidan 13 och sidan 12. Okej, nice. Den här berättelsen som heter The New Bow and Arrow, som heter Den nya bågen och pilen. Då läser jag igenom det först, och sen översätter jag, och sen testar jag det. Då ska vi se om det här går bra. Zoomar in lite grann. A story, The New Bow and Arrow. Look, I've got a new bow and arrow. Wow, super! Let's go to the park. Yes, great idea. Okay, let's go. Girls first. Can you do it? Okay, I can try. Skjuter hon lite grann. Your turn, Mike. Right. Han skjuter. Wow, 50 points. You're the winner, Mike. You're good at this. At this. Och hur byter jag? Det här byter jag nu med. Mike, can you shoot the duck? Ja, vi the duck där. Yes, try Mike. Så tänker han duck och sina kompisar och att den ska bli skjuten. Wow, great, säger de här. Han säger, no, never. I don't hurt animals. Flyger ner. Quack, quack. Thanks, Mike. Look up in the sky. Översätter jag den. För att jag har gjort för fel hela tiden. Jag måste. Där. Look, I've got a new bow and arrow. Titta, jag har en ny båge och pil. Wow, super. Wow, super. Alltså som är jättebra ungefär. Let's go to the park. Låt oss gå till parken. Yes, great idea. Ja, jättebra idé. Okej, let's go. Okej, då går vi. Eller okej, låt oss gå. Girls first, tjejer först. Can you do it? Kan ni göra det? Okay, I can try. Okay, jag kan prova eller jag kan försöka. Your turn, Mike. Din tur, Mike. Right. Typ okay eller det stämmer eller något sånt där. Wow, 50 points. Wow, 50 poäng. You're the winner, Mike. Du är vinnaren, Mike. You're good at this. Du är bra på det här. Jaha, Josef, hur var det man bläddrade nu då? Genom att göra sådär va? Åh, du är mästare. Mike, can you shoot the duck? Mike, kan du skjuta ankan? Yes, try Mike. Ja, försök Mike. Han tänker, så vännerna säger, wow, great. Wow, jättebra. No, never. Nej, aldrig. I don't hurt animals. Jag skadar inte djur. Thanks Mike. Tack Mike. Look up in the sky. Titta upp i himlen. För ankan flyger så fritt och så fint. Okej, nu kör vi ett test på det. Jag säger på svenska och du ska hitta den på engelska. Jag kan försöka, eller jag kan prova. Där, I can try. Du är vinnaren, Mike. Där, you're the winner, Mike. Okej, vi går. Eller okej, låt oss gå. Där. Okej, okay, let's go. Jag har en ny båge och pil. Där. I've got a new bow and arrow. Du är bra på det här. Där nere. You're good at this. Låt oss gå till parken. Där. Let's go to the park. Din tur, Mike. Your turn, Mike. Tjejer först. Girls first. 50 poäng. Där, 50 points. Bra, går vi till nästa sida. Som vi hade lite där också. Jag säger på svenska, du ska hitta på engelska. Titta upp i himlen.
look up in the sky. Kan du skjuta ankan? Can you shoot the duck? Jag skadar inte djur. I don't hurt animals. Ja, prova Mike. Där. Yes, try Mike. Nej, aldrig. No, never. Bra, det var en kort och lätt berättelse. Och vi slutar där. Tack och hej. Lever pastej.